Nu kommer en Volvo FH. Tror ni FH16. En riktigt glad chaufför som kör den här bilen, som jag vet om det är. Och en jävligt snygg bil. Ja, ah, det kan jag inte påstå. Jag känner att han blinkar på mig. Nu ska det komma närmare. Jag ska filma närmare, tänkte jag.